Jason. Come here, Jason. Yes, come here, fish forward, Friesen! Let's go, Friesen, let's go! Hey, Isaiah! Go on, Desi, go on, Desi! Friesen! Friesen, Isaiah! Bra, Desi! Come here, Friesen! Soja, bra! Passa runt! Bra, Selma! Bra, Friesen! Bra, Alice! Bra, Alice! Våga, våga! Bra, bra Selma! Bra Alice! Bra! Vadå? Yes, kom igen Friesen, försvar, försvar, försvar. Friesen! Hej Friesen! Hej Friesen, let's go!
Bra Vera, bra Vera. Häng med, häng med. Bra Vera. Bra frysen. Såja! Såja! Bra Laura! Det är bra frysen! Bra Vera! Kämpa! Kanta är nästa bra! Luktar på väg! Hej bra frysen! Let's go frysen! Hej och frysen! Bra Alice! Det är bra frysen! Bra! Bra försvar! Bra försvar frysen! Det är bra frysen. Kom igen Laura. Ta tillbaks den nu, ta tillbaks den. Lagfaul igen. Så vi är först på den här, Alva. Först på den. Först på bollen nu. Gå nära, gå nära. Bra, bra frysen. Okej, okej. Jobba hem, jobba hem. Kom igen, tillbaka, tillbaka. Bra Alice. Bra Alice. Bra Alice. Bra Alice! Såja! Bra Tia! Bra Vera! Bra Vera! Bra Tia! Foul. Mycket bra Tia! Let's go Friesen! Bra Alice! Bra Alice! Samma sak igen här. Gå en tia. Bra tia. Gå en här högt.
Hoppa! Mycket bra, Frysen! Hem, hem! Kom igen, hem, hem, hem! Varsin! Bra, Alice! Bra, Tia! Bra, Dina! Det är bra, Frysen! Kom igen! Bra, Dina! Bra, Alice! Det är bra Laura. Så vi är först på den här frysen. Bra Laura! Kom igen Frysen, kom igen! Försvar! Försvar! Kom igen Tia, kom igen! Mycket bra Frysen! Bra Minea! Bra Tia! Bra Laura. Mycket bra Minea. Yes, försvar, Frysen, försvar. Ta tillbaks det nu. Ja, den är din Laura, den är din. Bra Laura! Bra Laura! Ja, foul! Foul ju! Bra Vera! Bra Vera! Kolla tiden! Försvar, försvar, försvar! No foul. 5 sekunder. Bra! Bra Frysen! Yeah.